Välkommen! Tack, tack, tack! Vad gör vi idag? Ja? Vad pratar vi om idag? Ja, varför sitter vi här igen och kuckelurar? Ja. Nej, men vi tänkte väl, vi hade väl någon idé som vi har haft för också om att vi kanske borde prata lite mer allmänt om programmet, hur statusen är i årskurserna och sådär. Och då med fokus blev det ju i det här fallet på webbprogrammeringsprogrammet, ja. Även om utveckling och drift av mjukvarusystem på något sätt inblandat också. Såklart. Ja, men lite koll där också. Ja, så. Precis. Men vi fokuserar väl lite på webbprogrammeringsprogrammet. Och kanske skulle vi bara börja fundera på, vi är ju mitt egentligen i ett läsperiodsbyte. Det är ganska mycket som precis. Händer. Ja, precis. Det har ju varit lite kurser innan och det är nya kurser nu. Och jag vet inte, vi kan väl börja lite med kurserna innan om vi tänker på VP1-erna då, i alla fall den jag har haft, serverbaserad webbprogrammering. Mm. Förhoppningsvis så ska de som har gjort det de ska i tid ska ha fått sina poäng registrerade. Det finns ju ett resttillfälle där, 20 april, hittar ni på kursensidan. Och det är ju att ni mailar in till vår mailadress helt enkelt. Tala om vilka examinationer och ni kommer då få svar. Det ska vara gjort innan 18 april, så under den 18 kommer ni få svar på vilken tid som bokas upp där. Annars har väl det flyttat på bra. Vi har fått kursutvärderingen och det ser väl bra ut tycker jag. Det var lite kommentarer som vi tar till oss. Men det var inte speciellt mycket. Nej, jag har inte sett den så att nej. Jag kan inte. Men nej, det var ingen katastrof på något sätt. Så alla verkar glada och nöjda. Så. Parallellt har man läst programvarutekniken, men den är inte vi riktigt insatta Nej, vi har inte jättekoll på den faktiskt. Det man kan säga är ju att bitar, den är ju lite mer teoretisk och bitar som tas upp i den kursen vad det gäller testning, att jobba iterativt och de här bitarna, det är ju sånt som sen på något sätt börjar tillämpas nu. Man kommer att se det i det individuella projektet för etterna här, man ser det i tvåan och sådär. Så att, det är viktigt att ha med sig den, men jag kan inte säga så mycket mer om statusen i kursen därför. Nej, jag antar att det har flytit på också. Mm. I tvåan däremot har vi lite bättre koll. Ja, eftersom du har ju varit inblandad i båda kurserna, och jag i alla fall igen. Vi har avslutat den jag har varit inblandad i, eller vi två har haft tillsammans, är ju webben som applikationsplattform. Mm. Och där har vi ju egentligen avslutat med ett projekt där man har fått jobba lite med någonting som vi kallar Web of Things. Då man har egentligen byggt lager på, vad kan vi säga, typer av hårdvara. Vi har använt lite Raspberry Pis där man har då fått skriva webbtillämpning som man kan kommunicera med den på ett eller annat sätt. För er som har läst serverbaserad webbprogrammering kan man säga att det är nästan en naturlig fortsättning på den, men där vi tar in saker som man läser emellan här också. Men, vi pratar mycket hur man bygger så kallade webb-API-er i serverbaserad, så kom ju det, då riktade vi väl mer in på vanliga CRUD-applikationer, även om sista examinationen där var att hämta lite data ifrån GitHub genom att anropa deras webb-API. Här tittar vi då på hur tänker vi när vi bygger ett sånt webb-API som då folk kan fråga efter data på ett bra sätt. Så det har ju varit inblandat och lite andra grejer. Så den kursen är väl, den är ju avslutad såklart. Och jag ska under dagen här till och med rapportera in poäng på de som har gjort det de ska. Det är väl några som har lite kompletteringar och så kvar. Så in med dem så snabbt som möjligt. Jag kommer sätta en dag där också där det kommer vara ett resttillfälle. Som förmodligen kommer bli 21 april, men det är väl inte helt klart än. Ja, det kommer finnas lite koll på kursverkans och Slack och sådär så att man inte missar resttillfällen. Men för att alla ska ta lite del av det som har gjorts så har Johan här spelat in och klippt ihop en snygg liten video så med de olika projekten lite grann. Precis, vi kan väl titta. Bara få lite. Precis, vi kan titta lite på den och se här. Det har ju som sagt, som du var inne på, har man jobbat med Web of Things och koppla hårdvara mot webben och bygga webbgränssnitt. Och i det här projektet då så är det en liten robot som kör runt på filmar den. Här ser vi den va? Ja. Och filmar, den har en liten kamera som sitter där uppe.
Den streamar det här ut och man styr den här via en Twitch-kanal. Ja, man kan helt enkelt, de har till och med en funktion där man röstar då på kommandon om den ska gå left eller right eller forward eller backward. Här var det någon som röstar framåt ser det ut. Ja, då vann den. Precis, och vi kommer att se här snart hur det ser ut i gränssnittet också där man styr den. Men där är ju alltså en Raspberry Pi som sitter på en liten en pansarvagn. Ja, alltså studenterna har ju byggt den helt själva, så de har ju lagt på med batterisats och Raspberry Pi i kameran. Och de hade väl tankar om att få ljud att fungera också, men jag tror inte riktigt de hann. Mm. Så här ser man Twitch-kanalen, jag tror den där kommer ut någonstans sen, och här ser ni då att man kan... Ja, man helt enkelt skriver kommandon här och jag tror det är flera som är inne och skriver samtidigt. Det blev inget. Nej, precis. Men det är ganska skojigt projekt. Och ja, de har verkligen lite mer tankar om att koppla röstsyntes så man skulle kunna få dem att säga saker också kopplat till det här. Då. Men här drar man ju nytta av de här bitarna vi har tittat på med API. Och... Precis, det här är ju implementerat helt med de webbteknologier som vi lär ut i det här programmet egentligen. Då, så man har... Man har Node.js på den här Raspberry Pien, ni ser där, som ligger på hela stridsvagnen eller den lilla grejen. Och imponerande, de har kört den i flera timmar på sex stycken AA-batterier. Då. Ja. Så ja, ett skojprojekt. Ja, verkligen. Jättekul att se. Och som sagt, det är ingenting vi har hittat på åt dem, utan det har de ju själva haft idéer om. Och det har väl utvecklats under tiden. Och det har givat ganska... Alltså, som projekttid har det ju egentligen bara varit ett par veckor. Så man har hunnit med väldigt mycket där. Mm. Det är ju fler projekt. Jag har ju varit uppdelat i lite grupper och så här. Man fick själv hitta på projekt. Men det är ju vissa som också har använt lite av oss föreslagna projekt. Vi kan väl se lite på dem som är här. Om vi kör igång den där. Mycket knappar att trycka på. Nej, så. Och det är ju som sagt det är vi som har haft Raspberries här på skolan då, som har stått i vår sal. Ja, vi har en Slack-integration. Man... Precis, här kan man skicka kommandon via sin Slack en Slack-kanal. Vi tänkte det som ni som går på campus vet ju att vi har examinationer då, så att vi ropar in var och en student och här skulle man då kunna simulera ungefär som det liknar bilprovningen eller något sånt där när det sitter en skylt där, och att vi då via Slack egentligen skulle kunna skriva och få det att komma in där. Nästa här så har vi någon form av larmapplikation med en rörelsesensor. Ja, det är ju lite olika sensorer vi har där, så den här hade väl en rörelsesensor då. Lite lampor som lyser och att man då får man får helt enkelt notifieringar om när någon Discord rör sig. Discord här också som vi ser. Precis, det skickas iväg här till en Discord-kanal när saker och ting händer. Mm. Och där ser vi. Det ser ju inte så där jätteimponerande ut, så men det är lite sådär när man jobbar med Raspberry Pi och de grejerna som finns. Man får koppla ihop det lite på sådana kretskort. Här har vi fotoapplikationen. En liten låda va, där studenterna kan springa och lyfta på locket. Men så är det en fotosensor som känner av och så tar den ett kort vid givna intervall. Nu fick vi inte den att funka idag. Men nej, det här är distansstudenter som har gjort det här projektet. Så det är en Raspberry Pi som vi har stående här. Så de har ju haft kontakt med campusstudenterna då, som går och lyfter ibland. Och vi såg en bild där, det var ju campusstudenter. Mm. Så att det är en rörelsedetektor på den också som triggar. Och så sitter en kamera på den då, som tar en bild när någonting händer. Mm. Och sen kan man kommunicera med den via API och sånt. Och vidare här har vi lite andra sensorer, temperatur, ljus och så vidare som då loggas. Luftfuktighet och sådana saker. Så det är egentligen en Raspberry Pi där det sitter mängder med olika sensorer. Och sen sparar de på sig den datan och visar diagram och sådana saker. Och man kan då titta på aktuella värden på det där. På temperatur och så vidare. Och här har vi också då nästa applikation som är någon form av foto. De tar foto på, man skriver texter som presenteras på en skärm. Men för att bevisa det här så tas det också ett kort på skärmen så att vi kan se att det faktiskt fungerar. John the best. Ja, precis. Fantasin var hög. Och den här står hemma hos en distansstudent då, så
det alltså, nu det blev lite för... bevisat att det funkade. Ja, det här. Så det är ju som sagt, det kan tyckas lite enkla, eller ja, inte den första kanske, men de här stationerna, men det är ändå ganska kul. Jag tror studenterna tyckte att det har varit väldigt kul att få jobba lite mot hårdvara också. Mm. Och koppla in lite och faktiskt kunna göra annat än bara klassiska webbapplikationer, så att säga. Ja, precis. Och nu har ju inte fokuset har ju egentligen inte varit på hårdvaran, utan det har ju varit på de underliggande teknikerna med Web of Things, så man kan koppla det här till de olika lagren som finns i de modeller som beskrivs. Utan det här är ju bara egentligen, visade vi ju bara tillämpningsdelarna på det, sen så är det ju egentligen modellerna och teorierna för hur de bygger de här Web of Things-sakerna. Det är webben som applikationsplattform, en spännande kurs på många sätt. Vi har ju också parallellt med den här så har vi den kursen jag och Mats har kört, och arkitekturkursen. Där vi kanske har tittat på att lösa ett problem, ett givet problem, och sen så titta på att lösa det där med lite olika typer av arkitektur. Man har själv fått fundera ut sin arkitektur för den här applikationen. Och för de som har läst 023an så känner man kanske igen typen av applikation. Det handlar om någon form av integration mot GitHub för att hålla koll på till exempel på en organisation, om det skapas nya repon, om issues som kommer och sätts och sådär. Lite inspirerad av sista examinationen. Ja, precis, men med lite mer avancerade. Ja, precis. Eller, ett högre tänk kring arkitektur. Precis. Det har gått jättebra i denna, tycker jag. Ja. Det tyder ändå på någon sorts mognad, för det har varit en kurs som har varit väldigt... Man har varit fri att göra sina egna val och jobba ganska självständigt. Och det är lite vår tanke med den här perioden. För det blir en liten övergång till de självständiga arbetena där man också måste klara av det på ett annat sätt. Okay. Om vi nu tittar på vad vi har framför oss. Så i ettan så är ju Mats på full gång med att köra examinationen. Ja, nu så är det många som sitter och väntar. Både idag och imorgon, tror jag. I 024, alltså den objektorienterade programmeringen, det är ju alltså en klassiskt objektorienterad kurs i C#, där man nu bygger på och vidare på de här JavaScript-kunskaperna som ni har fått. Ja, och helt enkelt ge sig in på den kanske mer objektorienterade synsättet på programmering. Precis. Och de delarna som finns där. Du och jag har sparkat igång individuella mjukvaruutvecklingsprojektet här. Precis. Där man ska få äntligen lite fria tyglar och kanske grotta ner sig lite tekniker man har gått och fruktat efter här första året. Ja, helt enkelt. Vårt mål är ju att man känner sig att man har lärt sig ganska mycket under det här första året och faktiskt står redo för att kunna göra något riktigt, en applikation eller någon typ av tillämpning, och kunna använda egentligen de delarna man har lärt sig fram till nu. Mm. Jag tänkte vi kunde ta lite exempel faktiskt. Det kan vara intressant för er som läser den i år, då bara se lite exempel vad man gjorde förra året. Och jag kommer att få spola lite, det här är alltså de demofilmer som har spelats in här. Vi kan titta på den här till exempel, är ju en applikation, en app kring, bygger på Spotifys API och gör att man kan samarbeta eller fundera över vilken musik som lyssnas på runt omkring en. Precis, i närområdet. Ja, du kan få upp, ja helt enkelt, ja precis, sitter du på en buss och folk är anslutna till den här applikationen, så kan man se vad man lyssnar på sina olika enheter. Mm. En ganska kul idé, och här får man ju verkligen använda och jobba mot andra API, man får jobba mot Spotifys API till exempel för att få ut den här informationen och sen också då positionera och ja, men det finns många aspekter av det här som är ganska intressant. Vi ska se vad vi har vidare här. Vi har väderapplikationer, är någonting som dyker ofta upp. Det brukar vara bra API och trevliga att jobba med och enkla att jobba med. Här har vi en Ålandsbo som har gjort en väderapplikation som specialiserar sig på Åland. Mm. Alla de väderstationer som finns där. Där man kan få statistik. Ska se här om vi spolar. Det händer något. Just det här, man kan zooma in i kartan, titta på
olika områden, få statistik och kurvor över hur det brukar se ut och medeltemperaturer och sådär. En ganska klassisk webbapplikation, men som också drar nytta av det här tänket att faktiskt använda data från externa tjänster. Och det är någonting som är ganska kul i den här typen av projekt, för att om man bygger sitt eget, alltså om man själv ska bistå med data, så kan det vara ganska så här, ja, man fyller på test 1, test 2, test 3 och så har man det att jobba med under hela tiden och det blir ganska tråkigt. Men så fort man, som i det här fallet, kan hämta in extern data så fyller det ju på applikationen på ett helt annat sätt, vilket ofta gör det kul att jobba med. Mm. Sen skulle jag vilja påpeka en sak till också som vi kanske inte har sagt i den kursen. Nu kanske det blir lite fel forum, men man ser ju här, har man ju lagt lite tid på att det ska se hyfsat bra ut, va? Det ser proffsigt ut, det är inte bara dit slängt saker och ting, och det är ju verkligen någonting att tänka på när man gör sitt projekt i den kursen, att det är ju vårt första intryck kommer ju vara när vi tittar på det, liksom, oavsett om vi vill eller inte, det ska ju se trevligt ut. Och här har man ju använt förmodligen något Bootstrap eller något liknande CSS-ramverk eller vad vi nu kallar det, vilket förenklar det där, så använd verkligen det. Som sagt, kanske vi skulle sagt i förra bloggen. Det är så mycket bloggar nu som vi kan inte hålla reda på. Nej, men, och jag menar, ni har ju grafiska verktygskursen, har ni ju fått viss grafik i alla fall så ni kan jobba med det där och sen dra nytta av de ramverk som finns, som du säger. Vädret.ax, det kan man ju gå och kolla om den fortfarande är live, jag vet faktiskt inte. Nej, du har inte kollat. Jag har inte kollat upp det faktiskt alls, hur det ser ut på den punkten. Då kan man ju hamna vad som helst. Ja, det är därför jag inte gör det. Nej, precis. Ja. Jodå, den är live, så det är bara springa in och titta. Den var nog inte besökt på ett tag, för den tog en liten stund att komma ner. Ja. Ett intresse du har, John? Inte att brygga, men att dricka. Dricka. Här har vi en brygga. För det var inte du som är intresserad. Här har vi en bryggapplikation. När man brygger öl behöver man fundera lite på vad man har för malt och humle och vilka mängder det ska vara och vilka olika typer och sådär. Och här har vi då en student som sitter ner i Tyskland. Typiskt, stereotypiskt. Ja. Då brygger man öl. Ja, precis. Men som har byggt den här applikationen. Också lite mer klassisk webbapplikation. Applikation där man ganska mycket fyller på med egen data. Men nu minns jag inte hur det var här, om man också fick in viss information. Du kunde nog hämta viss data ifrån saker och ting. Det handlade väl om att kunna skapa recept. Men jag kan spara recept, få reda på lite. Få lite, vad blir det för alkoholstyrka, vad blir det för smak eller något sånt. Precis. Så man kunde, väldigt många olika parametrar man kunde ändra på och grejer. Ja, kul. Och om jag inte minns fel så har jag för mig att det här också var en Nordexpress-applikation. Mm. Med spa-historia nästan. Nej, det var det väl inte riktigt kanske. Precis. Vad har vi mer att bjuda på? Jo, just det. En applikation där, som är lite spännande i det att den här applikationen, det är ett spel. Ett spel där onlinebaserat, en liten shooter där man spelar mot andra och kan koppla upp sig. Men mycket av den här kommunikationen sker inte till en central server, utan det är ett helt distribuerat spel via WebRTC. Den här peer-to-peer-tekniken då, och så i takt med att spelare ansluter så blir en av de aktiva noderna blir server och agerar server, och när den noden avslutar så kommer nästa nod att ta över den här rollen hela tiden. Och det är ett ganska intressant koncept, och vi diskuterade ju det med den här studenten, diskuterade vi det här redan från början, att det skulle vara ett intressant exjobb att titta på hur man kan bygga vidare på det här, och det är just vad vi har då, att i det här fallet så kommer man att fortsätta titta på det här och ur det perspektivet att slippa servern helt och hållet, så att man inte har
har någon central server som behöver synka det här. Ja, just det, att det blir en riktig peer-to-peer där någon då i och för sig får ta rollen som en host eller vad man ska säga. Och där behöver man då hitta någon slags protokoll eller system för att få det att funka. Vad händer om den hosten försvinner? Då måste någon ny ta det och så. Så det är väl det egentligen som var det stora grejen här, och det är intressant att hitta någon slags ramverk för det och som man då bygger vidare på i ett Dex-jobb. Mm. Och det här är ju tekniken som blir jäkligt spännande, och det är att, alltså, att bygga stora spel onlinebaserat. Problemet är ju att du behöver en server kanske då som skalar i takt med att du får användare. Mm. Kan man bygga den här typen av spel så är det ju mycket, mycket lättare. Så alltså, behöver inte skala. Det här skalar sig själv eftersom det är peer-to-peer. Då kan man fokusera på spelet som sådant. Ja. Sen kan det finnas andra problematiker då med fusk och hur man hanterar sånt. Men det kommer vi kanske inte... Det är just det här X-jobbet att fokusera på. Nej, utan det är ju mer kul hur man kan faktiskt använda de här teknikerna för att bygga sådana här distribuerade system. Mm. Så det finns ganska mycket spännande att bita tag i, tycker jag. Absolut. Och vi har ju sett det när vi har läst visionerna för årets att det finns alla möjliga typer av applikationer där, så det ska bli spännande att se dem här i juni såklart. Det var ettorna jag där, tvåorna, projekt igång. Precis, de kör sitt stora projekt, kallar vi det väl lite. Kundprojekt, det här. Kundprojekt, ja. Ettornas projekt är ju individuellt, tvåornas, då jobbar man i grupp istället. Vilket är väldigt nyttigt att göra. Det gjorde vi ju i webben som applikationsplattform också, även om det blev lite mindre grejer, men det var nog nyttigt. Vi fick bra feedback för det. Det var många som tyckte det var väldigt roligt och nyttigt. Och sen var det väl även lite problem så också kanske. Men det är ju något väldigt nyttigt att lära sig och ha med sig när man går ut i arbetslivet. Så det är väl fokus där, och där jobbar man ju med skarpa kunder också. Skarpa projekt så att man faktiskt har någon annan att leverera till också. Inte bara till lärare. I stor utsträckning mjukvaruutvecklingsföretag också. Mm. Så att man kan, jag vet inte om du har några exempel på projekt. Jag kommer inte ihåg riktigt vad de gör. Beanloop till exempel här i Kalmar, som är ett lite mer high-end, jobbar med lite senare tekniker. Kan misstänka de jobbar någonting inom PVA eller något sånt här. Mm. Där eventuellt att de börjar kika på maskininlärning. Jag vet inte. Ja, just det. Det är Archimera är också ett Kalmar-baserat företag som jobbar med en .NET-produkt för... jag kommer inte ihåg vad det är faktiskt. Står det helt still här. Men custom relation-verktyg eller något sånt där. Det man kan lägga där är ju att det blir lite blandade teknik också. Vi har liksom en grupp som jobbar i .NET-världen. Någon som jobbar i... Node, tror jag. Ja, någon som jobbar i Swift eventuellt. Ja. Någon som jobbar i POP kanske. Alltså det... Och förhoppningsvis ska man även kanske, om man inte har läst... 5 sådana kurser just i den, så ska man ju kunna ha den grundläggande att man faktiskt kan hoppa på ett sådant projekt och ta det. Och de är, vad är man? 4-5 i varje grupp? Så där brukar man ligga någonstans. Vilket gör att man också då måste tänka på, hur ska vi hantera vår källkod? Alla kan inte sitta och jobba på sin lilla grej och sen checka in och tro att allting funkar, utan man måste ju fundera lite kring sådana saker också. Mm. Vilket är väldigt nyttigt. Parallellt där, X-jobben är igång, självständiga arbetarna, lite mer teoretiskt fokus. Ja, det är ju skrivande. Ja, precis. Och vi har ju lite vetenskaplig syn på det där, hur man skriver en vetenskaplig rapport helt enkelt. Med de olika delar som finns där, så där har vi väl kört igång och haft den första workshop helt enkelt. Vi ska ha den nästa vecka också. Där vi egentligen sitter i grupper och diskuterar, först nu har det ju varit frågeställning då, vad är det egentligen man ska jobba med och kan man hitta någon slags fråga man kan jobba kring och försöka besvara under den här perioden. Och där har vi alla möjliga, vi tittade på det här med WebRTC, blockchain-tekniker, hur man kan nyttja det i sociala mediesammanhang. Vi har parprogrammering. Parprogrammering, titta på... vilka val företag gör vad det gäller arkitekturer. Det finns mycket, mycket att plocka där. Och det är både där är det ju vissa som hittar på egna och vissa som går via företag och kanske har tagit kontakt med dem. Och på något sätt har de någon frågeställning eller något problem de vill ha hjälp med, så att man
kan jobba på det viset också. Mm. Det kan ju också vara någonting för er som går i årskurs 1 nu att tänka på när ni jobbar med de här projekten i ettan. Vad tusan, hittar ni tekniken ni tycker är extra spännande? Fundera ett varv till om det finns delar här ni skulle kunna spara till tvåan också och kanske bygga vidare i exjobb. Det är aldrig fel att ha det tankesättet redan nu. Absolut. Lite övrigt. Bara hur det ser ut här framöver beroende lite på årskurs. Men tvåorna. För er är det ju dags att börja fundera på det här med tredje året. Vi har ju möjlighet att istället få ta ut, eller ja, upp till att ta ut högskoleexamen efter två år så kan man ju faktiskt läsa ett tredje kandidatår och ta ut en kandidatexamen som på något sätt öppnar upp också för vidare akademiska studier om man så vill gå vidare till magister och master efter det här. Mm. Och just det här kandidatåret är ju ett rätt populärt år. Mm. Vi har ju studenterna härifrån men vi får också studenter från hela landet från andra liknande utbildningar som då söker in till vårt kandidatår. Mm. Det är kul, så det brukar vara ganska mycket studenter. Så det är en vanlig sökning man gör i på, vad det nu heter, studera. Man ansöker på antagning.se. Antagning.se. Studera.nu, det var nog en 10 år sedan. Ja. 5 kanske. Vi kan väl titta bara på hur det ser ut. Det finns ju en sida här som heter påbyggnadsutbildning. Om ni går in på webbprogrammet så finns det en sida som heter påbyggnadsutbildning där det står lite om det här då. Det finns också en inspelning här, tror jag, som vi gjorde förra året. Jag hoppas ju att kunna hugga tag i Jesper Andersson som är programansvarig för påbyggnadsutbildning, att vi ska kunna göra en sån här liten sittning, jag och Jesper, och bara gå igenom vad som gäller. Mm. Kort kan man bara säga att det kan vara bra också nu att ni ser att det finns en lucka i den första läsperioden som är tom, och här får man då leta upp en kurs i annat ämne som inte är datavetenskap, och den får man själv söka via antagningen, så att man söker inte bara programmet, man söker också en kurs här. Om det inte är som så att man redan har någon sommarkurs som inte är datavetenskap eller har kurs från annat lärosätt redan, kan man ju läsa vad man vill här istället att ta någon kurs. Jag tror det kan eventuellt gå någon IT-säkerhetskurs eller något sånt här vi gäller nu då. Så det är väl det, att man ansöker både till programmet och till en kurs här. Mm. Det är det väldigt viktiga. Sen kan ni se lite och läsa lite om de här kurserna som ingår. Men jag hoppas att jag kan få till en liten kort sittning. För det är egentligen det är Jesper man hör av sig till. Ja, precis. Jag är ju inte... Vi är väl egentligen inte någon av oss... Direkt inblandade, nej. Utan det är Jesper Andersson som är programansvarig för det tredje året. Så att det är han man bör kontakta om man har några frågor. Ni kan ju också läsa. Det står ganska väl här. Mm. Och tittar man på den där inspelningen så får man en väldigt... Men missa inte ansökningen den 15 april, det är väl det Nej, viktiga. Just det, det blir ju det viktiga för det har man ju kanske inte tänkt på något år. Nej, och det vill jag också säga till, nu vet jag inte, det kanske är någon annan som är icke-student här som trillar in på det här som också letar utbildning just nu och tänk på det, att om ni ska söka in till det här webbprogrammeringsprogrammet så är det en väldigt populär utbildning och söker man inte innan 15 april så... eller innan deadline går ut där så finns det i princip inga möjligheter att kunna bli antagen. Så att det gäller att man är lite snabb på det. Mm. Det är väl det. Vi jobbar vidare. Vi kommer köra lite vloggar. Vi kommer komma upp ganska mycket i det här formatet tror jag framöver eftersom vi nu har sett att det går väldigt, väldigt lätt för oss att göra den här typen av inspelningar nu med. Mm. Jag vet inte om vi ska ta något om UDM. Mm. Har du något att säga? Ja, nej, jag är ju inblandad för de som går i ettan i alla fall i en kurs där. Jag vet inte, just det, de har en egen programsida också. Som heter systemadministration, som egentligen är den första riktiga kursen för dem som är då liksom just framtagen för UDM. De har oftast läst för tillsammans med andra, antingen VP eller andra studenter. Mm. Så vi ska faktiskt ha vår första seminarie där imorgon. Där vi egentligen kollar på nätverksteori och sådana saker. Så det är den systemadministration 1 som Jakob och jag har. Jag vet inte vad de har parallellt med det. Det har jag kanske inte så stor koll på. Om det är något annat. Det är väl inget vi har, va? Ja, de läser ju vår kurs. Ja, just det. Individuellt nykvartverksprojekt, såklart. Ja. Det vet vi. Precis. Ja. Så det är väl det att fundera på det då. Just det. Mm. Ja, nej. Vi ska inte bara nämna den. Ifall det var någon UDM-are som kollade. Vi får väl se om vi återkommer i det här formatet kanske. Lite framöver. I övrigt säger vi väl tack och hej. Och trevlig helg får vi önska också. Ja.
Tack, hej. Hej.